Sweet 66 said to walk on my knees like Cooper, Chiefs and Times episode. Jag tror vi är på episode 7, 6, 7, 8, någonting sånt där, 7 tror jag. Ska se om vi kan handla om någonting här. Nu ska jag spela igenom det lite snabbt och enkelt. Så vi kommer någon vart i detta spel. Spetsad sushi, okej. Let's do this. Om plan fungerar, kan vi få bort den här ondskefulla tingen ur vårt land. Alla. Ja. Ah,
inte är giftet kommer att få vakterna att sova som barn. Fan ska vi komma upp här? Jaha, den såg inte jag. Sådär. Vad heter det? Varför ska jag göra såhär? Ligget. Sinne. Så säger du Sven. Pappa. Så för jävligt inte. Skulle inte hunnit ändå säkert. Prata i mata. Thank you.
detta magnifika fängelse bleknar jämförelse med mitt nya fort. Nya fort? Det måste vara där han gömt sig hela tiden. Ingen vet att spaken till palatsets port finns under. Och så ska han precis säga det, så jävla självklart. Du bråkar med fel sköldpadda, hörru.
Nej. Är vi fan i luften nu? Vad är det här? Vänta. Men! Okej, vi har all information vi behöver. El Jefe har lekt diktator för sista gången. Det är dags att störta honom nu. Först måste vi öppna drakportarna. Tack vare Ryuichis special sushi-rullar är vakterna ute ur bilden. Sly, du måste ta dig till spakarna i drakmunnarna. Sen måste vi öppna palatsets svärdsport. Men bron kryllar av vakter, så vi måste göra en skedmanöver. Murray, du, Sly och jag måste distrahera vakterna. När de är upptagna kan Ryuichi ta sig under bron till spaken och öppna porten. När vi väl öppnat den kan inget hindra oss från att ta över palatset och störta El Jefe. Viva la revolution! Var fan ligger den sola här? Okej, Sly. Använd rullarna för att öppna drakmunnarna. Du hittar spakarna någonstans där inne. Och glöm inte din rustning. Lada. Någon säger mig att de här typerna har dålig andedräkt. Ja. Jaha, vi ska slå in. Ja, man boxar här för att låsa upp en jävla dörr bara. De vaknar inte när det smäller av sig heller. Men ta flaskan då. Idioter och nej dig. Jag ska upp dit. Det känns som det närmar sig slutet på den här banan faktiskt. Gött maus. Okej, vi vet vad som gäller. Sparka rumpan av dem!
Det är det bästa jag vet! Jag stannar på sig den där jävla dräkten. Murray alltså. Murray eller vad man säger. Nej, jag är Murray. Fan, gud. Fan, springer då? Fan, vilket värde.